syskon. Den senaste bibelstunden, då pratade vi om dopet som nådemedel. Vi pratade om hur dopet applicerar frälsande nåd på oss och hur vi kan ta emot den nåden genom tro. Idag har jag tänkt gå in på lite mer specifikt hur dopet är frälsande. Senaste gången pratade jag alltså om hur vi får frälsande nåd från dopet. Nu vill jag prata om vad denna frälsande nåd är för någonting. Vad den gör för oss. Helt enkelt vad dopet har för effekt i våra liv. Innan vi gör det så måste vi faktiskt förstå vad dopet symboliserar. För den har en symbol. Det är en symbolisk akt. Den symboliserar någonting. Så låt oss försöka ta reda på vad det är. För det första, innan jag går in på någonting, så måste vi inse att när skriften pratar om hav och när skriften pratar om vatten, den brukar beskrivas som någon form av förödelse och kaos. Havet i sig är någon form av dom enligt Gud själv. Det har den aspekten av sig. Vi kan se detta allra första början. Det första kapitlet i de första verserna, det står: i början var jorden tom och öde. Den var tovu och vavohu, om ni minns det. Att det på hebreiska, det beskriver någon form av att jorden är i någon form av kaos, i någon form av oordning. Den är dömd på ett sätt, om man ska kalla det så. Och det står så här: och mörkret var över djupet och Guds ande svävade över vattnet. Jag tänker inte gå in på de vetenskapliga argumenten nu för hur jorden var i början etc. Det är inte mitt argument, men jag vill att ni lägger märke till en sak. Det här ödeläggande stället som jorden var innan, det var vatten. Okej? Det är den bilden vi ser här. Man anknyter vatten till någonting som är tomt och någonting som är ödelagt, någonting som är förstört och dömt. Okej? Vi fortsätter i berättelsen till Noa. Och vad ser vi då? Vi ser igen vattnet som en ödeläggande dom över mänskligheten. Vi ser att Gud dömer hela världen med vatten. Hela jorden döms i vatten. Vi fortsätter vidare när israeliterna går igenom vatten. Och de klarar sig, men vad händer med egyptierna? De döms i vattnet. De begravs av vattnet och drunknar. I berättelsen om Jona, senare i Bibeln, om profeten Jona. Det här blir också väldigt tydligt. Lyssna vad Jona säger. Det här är i Jona kapitel 1, vers 8. Det står så här. Det här är medan de är i stormen i vattnet. De frågar honom: säg oss, för vems skull denna olycka har kommit över oss? Vad är ditt ärende och varifrån kommer du? Från vilket land är du och vilket folk tillhör du? Han svarade dem: jag är hebré och jag fruktar Herren, himlens Gud, som har gjort havet och det torra. Och då greps männen av stor förskräckelse och sa till honom: vad är det du har gjort? Av det han berättade fick männen veta att han flydde bort från Herrens ansikte. Lyssna nu på det här. Havet stormade mer och mer. Och de sa till honom: vad ska vi göra med dig så att havet blir lugnt? Då svarade han dem: ta och kasta mig i havet så ska havet bli lugnt. Jag vet att det är för min skull denna starka storm har kommit över er. Det här är återigen en bild över hur vattnet formar en kaotisk bild. En dom över dessa människor. Och det som är intressant är att Jona säger: släng mig i vattnet så blir det lugnt. Med andra ord, han säger: låt mig ta domen så kommer ni frälsas. Och det här är faktiskt väldigt nästan exakt vad Jesus gör. Han säger: släng mig i domen. Jag bär straffet och ni blir frälsta. Man kan också se hur vatten är en dom från Uppenbarelseboken. Det här är Uppenbarelseboken kapitel 21, vers 1. Det står: och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta. Och lyssna nu. Och havet fanns inte mer. Johannes beskriver himmelriket nu. Han beskriver hur den nya jorden kommer vara, hur vi kommer leva i paradiset etc. Och han säger att i det här stället finns inget hav. Varför inte hav? Varför finns inget hav i den nya himlen och den nya jorden? Syskon, för det finns ingen dom längre. I himmelriket så finns det ingenting kvar av kaos. Ingen oordning längre.
allt är fullbordat och perfekt. Det är det symboliken finns med där. Hänger ni med? Så skriften pratar om hur hav och vatten, det på ett sätt faktiskt symboliserar Guds dom. Det har den aspekten av sig. Så när man hamnar, på ett sätt man ska tänka, när man hamnar under detta vatten så dränks man och man dör. Det är den idén som finns bakom detta. Och dopet pekar exakt mot denna bild. Dopet beskrivs som en död. Dopet faktiskt beskrivs till och med som en dom. Och bara så ni förstår, det är inte jag som har hittat på att dopet är relaterat till dom. Lyssna hur Jesus själv svarar. Jesus ser på korset som ett dop. Han säger i Lukas 12, 49-50. Jag har kommit för att tända en eld på jorden och jag önskar att den redan var tänd. Men kolla vad han säger. Men jag har ett dop att genomgå. Och hur våndas jag inte tills det är fullbordat? Kristus har ett dop att genomgå. Han pratar om korset här. Han pratar om att han kommer genomgå ett dop. Han kommer dränkas i det här vattnet av dom för våra synder. Och då kanske någon av er undrar, men hur kan dopet vara en välsignelse när det är en bild för dom? Nu då jag har beskrivit domen som en slåtting. Läskigt, farligt, dödligt. Någonting som kommer förstöra oss och döda oss. Hur kan det vara en bild på frälsning? För det som är intressant är att vi blir frälsta genom en dom. Det är det mönstret Gud har format frälsningen efter. Det är som att Gud har programmerat frälsningen att ske genom en dom. Och det är tydligt i alla berättelserna jag gav precis. Vid Noas tid. Noas familj blev frälsta. De blev räddade genom denna dom. Okej? Okay? Inte nog med det. Israeliterna. De blev frälsta när de korsade vattnet. Inte egyptierna. De dömdes, men israeliterna blev frälsta. Vid Jonas tid. Skeppsmännen blev frälsta när Jonas dömdes. Hänger ni med tanken? I alla de här berättelserna och Kristus själv. När han döps. När han dör i vattnet, om man ska kalla det så. Så frälsar han mänskligheten. I alla dessa berättelser så finns det en dom, men det finns också en frälsning inblandad i det. Och det är det som dopet symboliserar. Och då kanske någon undrar, okej, men vad har dopet för dom på oss? Vad gör det med oss? Vad dömer den på oss? Vad innebär dopets dom över oss? Det innebär en död av det gamla livet. Och en påbörjan av ett nytt liv. Det är det dopet symboliserar. Den gamla syndiga naturen dör i dopet. Den gamla människan, den naturen som är kvar i Adam, den dör och den förtjänar helvetet och den straffas i dopet. Så man kan bokstavligen säga, när vi sänks i vattnet i vårt dop, så sänks vår gamla natur i dopet. Vår gamla natur dör där. Sen det som återuppstår, det blir det nya livet. Det är det kristna livet. Det är plötsligt ett nytt liv med Kristus. Det blir det frälsta livet som man får nu. Det som uppstår ur vattnet är inte längre gammalt. Det är nytt. Det är ett nytt liv som kommer fram. Och det är faktiskt ordagrant vad Paulus säger. Lyssna på det här. Kolosserbrevet 2, vers 11-12. I honom blev ni också omskurna. Inte med människohand utan genom Kristi omskärelse. När ni avkläddes er syndiga natur och begravdes med honom i dopet. Men i dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft. Han som uppväckte honom från de döda. Det är exakt det jag har sagt precis att dopet är. Kolla samma sak i Romarbrevet 6. Romarbrevet 6, vers 3-5. Eller vet ni inte att alla vi som är döpta till Kristus är döpta till hans död? Okay. Vi är begravda med honom genom dopet till döden. Varför? För att leva det nya livet. Liksom Kristus är uppväckt från de döda genom faderns härlighet. Så vi ser, dopet symboliserar en död och ett liv. En död av den gamla naturen och ett nytt liv av den nya naturen. Det gamla död, det nya livet börjar. Men lägg märke till att i allt detta, den här
döden som beskrivs här är anknytet till Kristus själv. Paulus säger vi begravs med honom i dopet. Han säger att vi uppväcks med honom i dopet. Om ni läser och verkligen förstår vad som innebär. Anledningen hur vi dör och uppstår är grundat i Kristus död och uppståndelse. Vi får del av honom. Vi blir ett med honom i dopet. Och så dör vi och uppstår med honom. Hänger ni med tanken? Och det är exakt vad Galaterbrevet säger. Galaterbrevet 3:27. Alla ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Den pratar återigen om den här förenelsen med Kristus. Att vi blir ett med honom i dopet. I dopet så dör vi med honom. I dopet så växer vi med honom. I dopet blir vi ett med honom. Så vad lär dessa verser oss idag? Jo, det lär oss att dopet är starkt relaterat till vår förenelse med Kristus. Och hur vi dör från det gamla livet och lever ett nytt. Så en sak dopet symboliserar är egentligen pånyttfödelsen. Det är det pånyttfödelsen är. Att det gamla dör och ett nytt liv uppstår. Vi får ett andligt nytt liv som vi inte fick tidigare. Och då är det inte så konstigt att många av de kristna traditionerna idag säger att man blir pånyttfödd av dopet. För det är faktiskt det den symboliserar. Det är exakt det den symboliserar. Vår förenelse med Kristus och vår död av vår gamla natur och liv av den nya naturen. Allt det här finns i dopet. Så det är inte konstigt att folk tror och ser dopet som någonting som är bokstavligen på nytt födande. Men det som gör allt det här jobbigt och problematiskt och förvirrande är att vi samtidigt vet att om man är förenad med Kristus så måste man vara troende. Vi vet att inget av det här sker utan tro. Vi vet att du har inte ett pånyttfött liv om du inte tror. Eller hur? De hör ihop de här sakerna. Du kan inte separera dem. Man måste vara troende om man är pånyttfödd. Så vad gör vi då? Vad är vår respons till hur skriften pratar om dopet? För att det nästan låter som att dopet är det som förenar oss med Kristus. Men sen så pratar då ibland skriften som att det är tron som förenar oss med Kristus. Så vad gör vi med det här? Hur ska vi förstå det här? Bara så ni förstår. Ortodoxa, katoliker, anglikaner, lutheraner. De använder såna här verser och trycker dem väldigt mycket mot oss baptister. Och säger, ser ni? Det står ju att dopet frälser. Dopet är det som begraver oss med Kristus. Dopet är det som uppväcker oss med Kristus. Dopet är det som gör allt det här med oss, säger de. Hänger ni med? Och därför säger de, döp era barn. Det är så ert barn kommer bli kristet. Genom dopet så kommer ert barn dö från den gamla naturen och leva med Kristus. Det är det som händer på dopet. Hur kan ni inte vilja välsigna era barn? Förstår ni varför? Enligt dem så syndar vi grovt. För om dopet är det jag precis sagt det är och vi inte skänker det till våra barn, då gör vi någonting grovt fel. Då gör vi någonting, vi undanhåller en enorm välsignelse. Egentligen, vi undanhåller frälsningen från våra barn. Det är så det är i deras ögon. Och det är därför, för dem, så syndar vi baptister. Hänger ni med? Men mitt svar på deras fråga, mitt svar varför vi inte döper barn, mitt svar på detta är genom att fråga en annan fråga tillbaka. Jag säger först, har ni glömt bort att majoriteten av alla kristna i början blev troende först innan de döpte sig? Har ni glömt bort att alla personer som vi evangeliserar tror innan de döps? Har ni glömt bort att alla fall i skriften börjar med att en person först tror och sen döps? Det är ett klart och tydligt mönster i skriften av detta. Du ser inte någon icke-troende döpas för att bli troende. Du ser folk som tror som döps. Hänger ni med min tanke? Och då är min fråga till dem. Ska vi säga då att alla människor som kommer till tro
och älskar Kristus av hela deras hjärta kan göra det med en gammal natur, med en ofrälst natur. Hänger ni med min fråga? Ska vi säga att alla som kom till tro innan de döptes fortfarande levde i köttet och fortfarande var syndiga och fortfarande var döda i synd? Ska vi säga att alla dessa människor som kom till tro först innan de döptes, att de var inte pånyttfödda tills de döptes? Jag hoppas ni förstår. Ingen kan svara ja på de här frågorna. Varför? För om du är troende, då måste du vara pånyttfödd. Du kan inte vara troende och inte pånyttfödd. De går hand i hand. Du kan inte separera dessa saker. Hänger ni med min tanke? Så det är min kontring till dem, det är att först fråga dem. Vad säger ni om personer som tror innan de kommer till dop? Jag förstår hur barn kan, det fungerar i er tanke när det gäller barn. Men vad händer med de som kommer till tro först och sen döper sig? Är de pånyttfödda utan dopet? Och vad gör dopet då med de personerna? Hänger ni med min fråga? Så det här är faktiskt enligt mig en av de starkaste kontringarna vi kan ge. För jag tycker inte de kan ge ett svar. Jag har frågat själv, till och med väldigt kunniga teologer, om dessa frågor. Och jag tycker inte jag får rimliga svar tillbaka. Ibland så blir de helt stumma och vill inte ens besvara frågan. De stör sig och blir irriterade. För det är just här vår kontring kommer. Vi säger, jag kan se exempel på exempel från skriften där folk kommer till tro innan de döps. Ska vi säga att de människorna som kommer till tro kan göra det i en syndig natur utan att bli pånyttfödda, utan att få en ny natur? Hänger ni med mitt argument? Men då har vi fortfarande ett problem. Vi måste fortfarande svara, hur tolkar vi de här verserna då? Vad säger vi sker på dopet då? Vi måste ju ge ett svar. Vi kan inte bara kontra med en fråga och sen stanna där. Vi måste också ha ett svar på vad som sägs. Så hur ska vi tolka de här verserna? Jag ger er idag fyra sätt. Det är de här fyra sätten. Jag menar inte att det är antingen en av de här fyra sätten. Jag menar att det är på ett sätt. Alla fyra sätt på en gång. Så jag kommer ge er fyra olika synvinklar där vi kan svara på frågan. Varför dopet beskrivs på detta sätt. Låt oss börja med det första sättet. På första sättet så måste vi inse att apostlarna och de tidiga kristna, hur de förstod frälsning. Vi måste förstå hur de förstod frälsning. Apostlarna beskrev inte alltid frälsningen så mekanisk och så tekniskt alltid. Utan de kunde se det som en slags helhetsbild. Man såg början av frälsningen som tro, omvändelse och dop. Tre saker. Och man såg dem som en enda akt, inte flera handlingar. Även om de tidsmässigt skiljer sig åt, så är de inte separerade andligt sett. I apostlarnas ögon, din tro, din omvändelse och ditt dop är en enda akt, en komplex akt. Även om det temporärt sett är, det finns tid mellan de här sakerna, att medan du tror tills du omvänder dig, tills du döper dig etc. Det kanske i våra ögon ser olika ut i tidsaspekter. Men i apostlarnas ögon så ser de alla de här sakerna som en enda grej. Så det är så vi svarar på det. Att ett sätt i alla fall. Att börja se på frälsningen så som apostlarna gör det. Och se det som en hel akt istället för att separera det och säga, vid den här händelsen då händer det här. Och vid den här händelsen då händer det här. Och vid den här händelsen då händer det här. Hänger ni med? Och det här är inte så konstigt. Det är inte så konstigt sätt att tänka. Det kanske är konstigt för er nu, men om vi tar giftermålet idag. Ett par brukar gifta sig först borgerligt en dag och ha bröllopet en annan dag, eller hur? Tidsmässigt så är borgerliga vigseln skilt ifrån den bröllopsceremonin. Tidsmässigt. Men vi ser inte dem som tidsmässigt skilda. Vi säger att de är gifta. Som en enda, vi ser borgerliga vigseln och den ceremoniella vigseln som en enda akt. Det är så vi betraktar giftermålet. Är det så?
Det finns en till bild av detta. Jag fick den av min broder Poja faktiskt. Jag tycker faktiskt det är en bra liknelse. Alltså ett barn som finns i sin mammas mage tills den föds. Det tar 9 månader mellan bebisens existens och dess födsel. Temporärt sett så skiljer sig dess existens från dess födsel. Men vi tänker nästan alltid bara vid födseln när barnet kommer fram till världen. Är det så? När jag frågar, alltså så här, jag frågar inte dig när började du existera. Jag frågar dig när föddes du? Det är det datumet som spelar roll. Det är då vi vet att det är då du kom till världen, eller hur? Och det är lite så man kan se på dopet. Hur tron och omvändelsen, det sker, det är då du får din existens som kristen, det är då du blir kristen. Men tills du döper dig, det är då du blir officiellt, framför alla, pånyttfödd. Det är då man kan säga, den dagen blev jag frälst. När du är troende, när blev du troende? Det kan vara lite svårt att svara på den frågan för vissa personer. Men alla kan svara exakt och veta exakt när de blev döpta. Och det är det som är lite den analogin här, hur de är en akt men ändå inte. Hänger ni med? Så, det var första sättet. Det andra sättet man kan tolka det här, det är att dopet manifesterar de osynliga aspekterna som har skett. Dopet är en officiell och synlig frälsning. Men tron är den osynliga individuella frälsningen. Precis som vår kropp är lika viktigt som vår själ, så är det viktigt med den synliga och osynliga frälsningen. Den synliga frälsningen är genom dop. Det är då man ser en person bli frälst. Den osynliga frälsningen är den som sker individuellt som ingen annan vet. Bara du själv, subjektivt. Så då kan man säga att dopet visar vad som har hänt i det osynliga. Dopet är en bild och manifesterar det som har hänt osynligt. Det tredje sättet vi kan tolka det här, och det här är ett väldigt starkt sätt, det här är en av våra starkaste argument faktiskt. Det är att se dopet som ingången till kyrkan. Men ni förstår, dopet, det är den absolut första handlingen en kristen ska göra när han väl är frälst. När han blir frälst, då ska han döpas in till en församling. Det är så han blir en medlem i församlingen. När vi kommer acceptera en person som kristen, då kommer vi döpa honom in till vår församling. Och genom dopet så blir han en medlem i vår församling. Och som medlem, vad händer? Jo, du börjar bokstavligen börja leva ett nytt liv. Du får ett nytt liv som du inte hade tidigare. Man lämnar det gamla livet som är utanför församlingen och man lever ett nytt liv i Kristi kropp. Och bokstavligen, man förenas med Kristus. Varför? För kyrkan är Kristus. Du blir en del av hans kropp genom dopet. I dopet så blir du en medlem i en församling. Och då blir du ett med honom genom att vara ett med hans församling. Hänger ni med tanken? Inte nog med det, syskon. Plötsligt, när du är döpt, så får du rätten att delta av nattvarden. Det har du inte innan. Om du inte är döpt, har du inte rätt att ta del av nattvarden. Du är förbjuden. Du är utanför frälsning. Du får inte ta del av livets bröd och vin. Så när du väl är döpt, så händer det faktiskt bokstavligen nya grejer med dig. Du börjar få rättigheter till att få del av Herrens kropp och blod som du inte hade tidigare. Inte nog med det. Du börjar leva ett nytt liv i församlingen och du kommer börja hållas ansvarig för det du gör. Vad händer då? Du blir bokstavligen ett barn till Gud, för han kommer börja tukta dig genom församlingen. Genom församlingstuktan så är det egentligen fadern som tuktar oss. Det är så vi blir tuktade av Gud. Och han tuktar bara sina barn, eller hur? Är du utanför kyrkan kan du inte bli tuktad. Om du är utanför kyrkan, då kan du inte bli tuktad av Gud. Hänger ni med tanken? Och då är bokstavligen, när du blir medlem i en kyrka, då blir du Guds barn. För det är då du kan bli tuktad.
Så dopet, syskon, är det som ger dig tillgång till ett helt nytt andligt liv som du inte hade tidigare. Och det här hjälper oss att tolka de här verserna bokstavligt. Nu kan vi faktiskt säga att vi dör och får ett nytt liv genom dopet. Varför? För vi får bokstavligen ett nytt liv i församlingen. Vi får plötsligt en rättighet och skyldigheter i församlingen som vi inte hade tidigare. Och inte nog med det. Vi får nu ta del av nattvarden. Och inte nog med det. Vi börjar bli tuktade och behandlade som barn. Guds barn i församlingen. En helt ny liv börjar genom dopet som är ingången till kyrkan. Men det här var mitt tredje sätt. Nu till det fjärde sättet. Och jag tycker att man kan alltså gå till och med steget längre. Inte bara att se dop och tro som en enda akt. Inte nog med att dopet gör det osynliga synligt. Inte nog med att dopet är ingången till kyrkans medlemskap. Vi kan till och med säga att dopet har frälsande effekter individuellt på oss i våra liv också. Låt mig försöka förklara vad de här effekterna är. Först och främst, kom ihåg. Jag säger inte att pånyttfödelsen orsakas av dopet. Vi säger att det är bara troende som döps, eller hur? Och de som är troende är redan pånyttfödda. Kom ihåg det. Men vi kan säga att dopet är på ett sätt den fullbordande akten av pånyttfödelsen. Så man kan säga på ett sätt att dopet är den fullbordande akten av pånyttfödelsen. Låt mig förklara vad jag menar. En person som är troende men som fortfarande inte är döpt. På ett sätt, han är inte helt klar kristen än. Det finns någonting som saknas. Och det är just dopet själv, eller hur? Om det inte var så att man inte saknar någonting utan dopet, då reagerar apostlarna väldigt konstigt när det kommer till dop. Lyssna på det här. Apostlarna och de tidiga kristna, de var väldigt ivriga att döpa en person så fort han blev frälst. Så fort en person var troende, döpa honom direkt. Låt mig ta exempel. Där är Apostlagärningarna 10:47. Det står så här. Där är när Petrus predikar till Cornelius familj. Och Cornelius familj blir troende. Och de börjar tala i tungor. Och det finns nu ingen längre som kan säga emot att de inte har blivit frälsta. Vad säger Petrus? Han säger, då sa det Petrus, ingen kan väl hindra att de döps med vatten när de har fått den heliga ande precis som vi. Så häng med vad som sägs. Han säger, alltså de har fått den heliga anden precis som apostlarna nu. Och de har fått den innan dopet. Och då är frågan, varför ska de döpas? De har ju redan fått den heliga anden. De är väl klara redan? Tydligen inte. Petrus väntar inte en sekund. Utan han vill döpa dem direkt. När han är säker att de är frälsta. Varför? Inte för att bli pånyttfödda. Inte för att få den heliga anden. De har ju precis fått den heliga anden. Utan för att fullkomna och fullborda pånyttfödelsen. Genom att få en helgande nåd och en helgande försäkran om sin frälsning. Och det är samma sak med Paulus dop. Har ni tänkt på Paulus? Paulus själv, han får se Jesus först. Han kommer till tro på honom, han får höra hans röst och han tror på Kristus. Det går sedan flera dagar. Och så får han träffa på den här andra kristna, Ananias. Och vad säger Ananias när han träffar honom? Vad säger Ananias när han ser att Paulus är frälst? Vad svarar han? Han svarar, och nu, vad väntar du på? Res dig, låt dig döpas och tvättas ren från dina synder och åkalla hans namn. Det är samma sak här. När en kristen inser att en person är frälst, man vill inte vänta ett dugg. Utan man vill döpa personen direkt så fort man kan bekräfta hans frälsning. Min poäng är, varför vill man inte dröja om man redan är fullbordat kristen? Det är det min fråga är. Tydligen så är frälsningen inte helt klar förrän dopet sker. Dopet blir alltså på ett sätt den akten som fullkomnar frälsningen. Hänger ni med tanken, syskon? Och då
är frågan kanske, okej, vad är det som saknas då? Alltså, jag säger att de fullbordas, det vill säga att det finns någonting som saknas med dem. Och då är det så här, vad är det som saknas? Jag kan säga två saker. Ett. Det som saknas hos den person som är troende men som inte är döpt än. Det är en frälsande och förstärkande andlig energi som bara kan komma från dop. Syskon, Gud skänker oss en helgande nåd. En frälsande nåd ifrån syndens makt. Där vi börjar få en övernaturlig kraft att säga nej till synd och börja leva för Kristus på ett sätt som vi inte kunde göra utan dop. Genom dopet får vi en andlig kraft att säga nej till synd som vi inte kunde göra utan dop. Det är en sak man saknar. Den andra saken. Utan dop så saknar vår pånyttfödelse den försäkrande och förseglande och bevarande nåden som vi får av Gud. Vi kanske har blivit pånyttfödda, men vi har inte blivit bekräftade och försäkrade och förseglade om detta förrän vi döper oss. Dopet är egentligen Guds egna löfte till dig. Och det är objektivt. Han säger till dig, du får min stämpel. Du får mitt sigill. Du är min i evigheters evighet. Det är det som sker på dopet. Du kan inte ha den försäkran utan dopet. Du kan anta att du har den frälsningen. Du kan anta att du har den sigillet. Men det är bara dina egna personliga tankar. Det är bara vad du själv subjektivt tycker och tänker. Och det är inte så värdefullt i det. Men det är genom dopet du får någonting objektivt där. Genom dopet så är det inte längre vad du tror. Det är faktiskt nu någonting Gud faktiskt säger till dig. Genom dopet. Han förseglar dig med sin frälsande nåd. Genom dopet då så kan du vara säker på att du har blivit frälst. Idag många baptister säger, se inte dopet som en försäkran på att du är frälst. Jag säger, det första du ska se på för att du är frälst är ditt dop. Dopet är absolut Guds största objektiva tecken till dig att du tillhör honom. Det är hans sätt att bekräfta åt dig att du tillhör honom. Det är exakt det är. Så det är de två sakerna, syskon, som jag ser dopet som man saknar om man inte döper sig när man är troende. Man saknar dopets helgande nåd. En ny kraft från Gud att säga nej till synd. Och man saknar också dopets försäkran. Man saknar den objektiva faktorn. Någonting utanför dig som säger att den här personen är kristen. Man saknar stämpeln från Gud, om man ska kalla det så. Men det finns ytterligare en effekt. Och det är nu vi kommer beröra det som jag sa i katechesen. Jag skulle till och med säga att dopet är rättfärdiggörande. Det här kan kanske låta som en chock, men låt mig försöka förklara vad jag menar. Helgelsen, i helgelse, så kan vi öka i vår helgelse. Helgelsen är en process där vi kristna växer och växer i helighet. Vi blir mer och mer formade efter Guds karaktär och blir mer heliga. Men rättfärdiggörelsen, kan man verkligen öka i den? Är min fråga. Kan man öka i rättfärdiggörelsen? Då är mitt svar så här. Man kan absolut inte öka i rättfärdiggörelsen. Det skulle faktiskt förstöra själva konceptet av rättfärdiggörelsen då. Men rättfärdiggörelsen kan upprepas flera gånger i ens liv. Idén är så här. Låt mig argumentera varför jag säger så. I Romarbrevet 4 så argumenterar Paulus att Abraham blev rättfärdiggjord medan han var oomskuren. Okej? Paulus argumenterar i Romarbrevet 4 att Abraham blev rättfärdiggjord som oomskuren. Och han citerar ett bevis för det. Vart var beviset? Första Mosebok kapitel 15, det står så här. Och Abraham trodde på Herren och han räknade honom det till rättfärdighet. Så om jag frågar, när blev Abraham rättfärdig? När blev han rättfärdiggjord? Man svarar klart och tydligt, kapitel 15. Det är kapitel 15 Gud säger till Abraham att
genom hans tro så räknade han honom rättfärdiggjord. Är det inte så? Det är hela Paulus argument. Men kolla nu. Hebreerbrevet kapitel 11, vers 8. I tron lydde Abraham när han blev kallad att dra ut till ett land som han skulle få i arv. Och han gav sig iväg utan att veta var han skulle komma. Så Abraham trodde Gud när han blev kallad att dra ut till det lovade landet. Och då är min fråga. När hände det? När blev Abraham kallad att lämna sitt land och dra till det förlovade landet? Kapitel 12. Första Mosebok kapitel 12. Det står så här. Herren sa till Abraham, gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort. Och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna dem som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Abraham gav sig iväg som Herren hade sagt till honom. Hänger ni med vad jag har försökt argumentera här? Hebreerbrevet säger att Abraham trodde redan i kapitel 12. Paulus säger att Abraham blev rättfärdiggjord i kapitel 15. Kan man ha tro på Gud utan att vara rättfärdiggjord? Absolut inte. Det är så du blir rättfärdiggjord. Det är genom tron. Genom tro allena. Det är det jag har predikat gång på gång. Hur gör vi det här då? Vad är det som händer? Varför står det att han blev förklarad rättfärdiggjord vid kapitel 15 när han redan trodde vid kapitel 12? För att ingen har sagt att rättfärdiggörelsen är en engångshändelse. Syskon, jag menar inte att man kan öka i sin rättfärdiggörelse. Det skulle återigen förstöra konceptet av den. Man kan inte bli mer rättfärdiggjord. Man blir inte mer rättfärdiggjord. För man får Kristi rättfärdighet tillräknat till sig. Och jag menar inte heller att man kan förlora sin rättfärdiggörelse och få tillbaka den igen och förlora den och få tillbaka den igen. Det jag menar är att Gud kan på nytt förklara oss rättfärdiga och förlåta oss våra synder flera gånger under våra liv. Det är det enda sättet att få ihop Hebreerbrevet 11 och Romarbrevet 4. Vi måste kunna säga att Abraham var redan rättfärdiggjord innan han blev förklarad rättfärdig i kapitel 15. Vi måste kunna säga så. Och bara så ni förstår, det här är på ett sätt en påminnelse att Gud påminner om rättfärdiggörelsen. Men det är inte bara en påminnelse. Det är djupare än så. Det är ett faktiskt förlåtande. Han förlät Abraham där igen, på riktigt. När vi bekänner våra synder i församlingen, idag i gudstjänsten, Michel idag när han påminner oss om våra synder och vi tänkte på dem och sen tillsammans bekände våra synder, då säger vi inte att vi bara blir påminda om att vi är förlåtna. Nej, vi blir på riktigt faktiskt förlåtna där på plats. När vi ber och vi säger Fader vår, den bönen vår Herre har lärt oss, vi säger ju förlåt oss våra synder, eller hur? När vi säger förlåt oss våra synder, vi menar inte påminn oss om att vi redan är förlåtna. Det är inte det vi säger. Vi säger och vi menar förlåt oss våra synder, eller hur? Och det är på samma sätt jag pratar om rättfärdiggörelse. Det är inte bara en påminnelse här. Vi blir på riktigt rättfärdiggjorda igen. Inte mer, men på ett nytt sätt. På en förnyande grej med oss. Att vi verkligen nu är förlåtna igen och har behag hos Herren. Och det är så det funkar i dopet också. Det är därför jag kan till och med säga att dopet i sig är rättfärdiggörande. Vid dopet, man kan säga att vi blir rättfärdiggjorda och förlåtna för alla våra synder genom tro. Lika mycket som hur vattnet tar bort all smuts från vår kropp, så förlåter han oss alla våra synder genom dopet. Och precis som jag alltid sagt, rättfärdiggörelsen sker enbart genom tro, eller hur? Därför säger jag att tron är nödvändig för att dopet ska vara rättfärdiggörande för oss. Snälla syskon, missförstå mig inte. Jag säger inte att dopet rättfärdiggör oss på ett sätt där vår rättfärdiggörelse fullkomnas.
Den är redan klar från dag ett. Den är färdig. Men Gud vill av sin goda härliga nåd skänka den igen. Förklara oss rättfärdiga igen. Han vill inte att vi ska bara, jag var rättfärdiggjord då, och sen bara som en engångshändelse och aldrig påminnas om det igen och aldrig tänka på det igen. Vi behöver igen få höra Guds förklarande att vi är rättfärdiggjorda. Vi behöver höra hans förlåtande till oss. Vi behöver det för att vi syndar fortfarande. Vi syndar fortfarande trots som frälsta. Och vi är i behov av hans förlåtelse. Så syskon, det här var dagens bibelstund. Jag vill då kort sammanfatta vad jag sagt. Den första saken jag sa är att dopet är en bild av hur det gamla livet dör bort och det nya livet börjar i Kristus. Att vi förenas med Kristus genom dopet. Den gamla naturen döms i vatten och ett nytt liv uppstår. 2. Dopet och tron kan ses som en enda hel komplex akt, även om de skiljer åt sig tidsmässigt. 3. Man ska se dopet som en manifestation av det som har hänt andligt. Det är en synlig version av det. 4. Det kan även ses som medlemskap till församlingen, där vi slutar leva vårt gamla liv utanför församlingen och börjar leva vårt liv i församlingen genom dopet. Vi får alltså bokstavligen ett nytt liv och blir förenade med Kristus. Och slutligen så kan vi faktiskt se att dopet har en frälsande akt där vi fullbordar och kompletterar vår pånyttfödelse. Vi får en ny andlig kraft att kunna säga nej till synd. Vi får också vår försegling av vår Herre, att vi faktiskt tillhör honom och ingen annan. Vi blir även förlåtna för våra synder genom dopet, som jag precis beskrivit, genom rättfärdiggörelsen. Men alla de här effekterna kan bara mottagas när vi väl tror. Utan tro kan ingen av dessa effekter ske i våra liv. Om ni har hängt med hittills så hoppas jag ni inser hur viktigt det är att dopet bara kan ges till någon som redan är troende. Allt den symboliserar, alla effekterna av den, medlemskapet i församlingen, det fungerar bara om personen som döps är faktiskt troende. Och det här har varit anledningen varför vi baptister betonar troende dop. Och varför alla andra traditioner, även om de döper barn, säger att till och med barnen tror. De har insett tron och dopet går inte att sära på. De går inte att sära på. Nästa bibelstund så ska jag faktiskt försöka då förklara din fråga förut, Ammo, om hur vi ska se på ett dop som sker utan tro. Vad händer då? Vad händer när det sker ett dop utan tro? Och hur ska vi se då barn som döps? För vårt argument är att de inte tror. Hur ska vi då se deras dop? Och därifrån kommer vi, efter det så ska jag börja försöka prata om allvarligheten i felet av felaktiga dop. Och slutligen besvara frågan varför deltagandet av ett barndop är syndigt. Tack till dagens.